Jag är Greta Gris. Det här är min bror George. Det här är mamma Gris. Och det här är pappa Gris. Greta Gris. Tandelvan. Greta och George äter sin favoritmat idag. Spaghetti. Vad det låter om er. Färdig. Nu blir det lugnt och tyst. Vad är det? Det är en tand. Var kom den ifrån? Greta, du kanske borde gå och se dig i spegeln. Oj. Det är min tand. Den har ramlat ut. Var inte orolig för det. Det är bara en mjölktand. Det är meningen att de ska ramla ut. Kommer det att växa ut en ny tand? Ja, det kommer det. Och nu kommer tandälvan att hälsa på dig. Tandälvan? Ja, tandälvan. Om du lägger tanden under din kudde i natt så kommer tandälvan. Tandälvan kommer att ta din tand och istället lägga ett silvermynt under kudden. När jag blir stor vill jag bli en tandälva. Och vad vill du bli när du blir stor, George? Dinosaurie. En dinosaurie. Skynda dig, George. Det är läggdags. Vi får inte missa tandälvan. Greta och George borstar tänderna innan de går och lägger sig. Greta, vad gör du? Jag borstar min tand så att den är ren och fin när tandälvan kommer. Greta har bråttom att gå och lägga sig. Hon lägger sin tand under kudden till tandälvan. God natt, Greta och George. God natt, mamma. God natt, pappa. God natt, mina små griskultingar. George, jag tänker inte sova. Vi håller oss vakna hela natten så att vi får se tandälvan. Tandälvan verkar vara försenad. Oh. Det verkar dröja innan tandälvan kommer. Var är egentligen tandälvan? Vad är det som låter? Är det tandälvan? George, hörde du det där? Men George... Oj då, det var George som lät. Han blev så trött så att han somnade. George är inte så bra på att hålla sig vaken. Men det är jag. Jag ska hålla mig vaken så att jag får se tandälvan. Jag tänker inte somna. Nu har tandälvan kommit. Men Greta sover. Hej Greta, vill du ha det här myntet istället för din tand? Vilken ren och fin tand. Tack så mycket. God natt. Greta, George, vakna. Det är morgon. Va? Jag har inte sovit. Har tandälvan varit här? Nej. Ska vi titta under kudden? Ah, titta Greta. Tandälvan har varit här och hon har lagt dit ett mynt. Hurra! Du somnade visst i alla fall. Ja, jag somnade visst en liten stund. Nästa gång ska jag hålla mig vaken. Jag ska se tandälvan.